Hej och välkomna till ännu ett avsnitt av Hur mår Sverige? Och jag är som vanligt Nils Littorin och vill tacka er för att än en gång slå på min kanal. Och om ni gillar det jag gör så snälla prenumerera på min kanal, kommentera, sprid den till era vänner, för jag tror att de här diskussionerna behövs. Om vanlig media så att säga hade gjort sitt jobb så kanske jag inte hade behövt sitta uppe på kvällarna och intervjua personer som den alldeles fantastiske Sebastian Rushworth, läkare, som är med oss här idag. Välkommen hit. Tack, det var ett tag sedan senast. Ja, för er som inte har sett våra samtal tidigare så fick vi vårt första raderat eller censurerat, hur man nu vill se det, från YouTube. Och det dök sedan upp på en annan kanal. Och vårt andra samtal finns fortfarande på min kanal. Och jag hoppas verkligen att den här gången att vi får vara kvar. Vi ska nämligen prata om covid-19 och barnvaccination, som ju är ett aktuellt och väldigt viktigt ämne när man börjar vaccinera barn. Nästa vecka ska det komma igång i Sverige. Sebastian, du har skrivit en del av det här. Du har även arbetat med covid-patienter under, som jag förstår det, hela 2020. Du får rätta mig om jag har fel. Vad var dina reaktioner när du fick höra att man skulle börja vaccinera barn mot covid-19? Jag tycker personligen att det är väldigt märkligt. Och det grundar sig i att covid inte är ett hot på något sätt för barn. Att vi vet nu, det är väldigt väl etablerat vilka som löper risk att drabbas av covid. Det är äldre, det är multisjuka. Risken för barn är så ofantligt liten att det har dött dubbelt så många barn i Sverige i bilolyckor sedan pandemin började som faktiskt har dött av covid. Och i det perspektivet så tycker jag att man ska inte ge ett läkemedel. Jag tycker generellt sett att man inte ska ge läkemedel till folk om man inte klart och tydligt kan säga att nyttan för den som tar emot läkemedlet överväger risken. Mm. Och med tanke på hur extremt låg risken är när det gäller covid och barn så kan man omöjligtvis säga att i nuläget att risken med vaccinen är lägre än risken med viruset. Och i den situationen så blir det väldigt märkligt att hålla på och vaccinera barn. Mm. Och du nämnde där att det är större risk med en bilolycka. Kan du berätta lite mer utförligt för hur du menar den jämförelsen för statistiskt så att säga? Ja, det är väldigt enkelt om man bara tittar hur många barn som har dött i bilolyckor i Sverige sedan början på 2020. Nu minns jag inte den exakta siffran, men jag tror att det är runt 15, 16, någonting sånt. Och jämför med antalet barn som har dött av covid sedan början på pandemin i hela Sverige, vilket är, jag tror att det är 7, 8, 9 barn, något sånt. Ur det perspektivet så är risken för ett barn att dö i en bilolycka dubbelt så stor som risken att dö av covid. Och dessutom så är ju bilolyckor något som slår jämnt över befolkningen, medan de barn som dör av covid är barn som redan från grunden är väldigt sjuka. Och om man ska, det kanske är de som faktiskt har nytta av vaccinet, och då kan man ju göra en analys, är det rimligt att vaccinera barn som tillhör riskgrupper och kanske vaccinera dem, men att vaccinera helt friska barn som löper noll risk, det blir märkligt i en situation där vaccinet bara funnits i ett drygt år, där vi fortfarande inte förstår exakt hur biverkningsprofilen ser ut och vad det kan ha för långsiktiga konsekvenser. Det är en sak att vaccinera
äldre som där vaccinet utgör ett rejält hot och där man covid utgör ett hot, menar du? Där covid utgör ett rejält hot och där man med ganska stor säkerhet kan tänka sig att vaccinet gör större nytta än skada, men det går inte att säga med säkerhet när det gäller barn, just med tanke på att viruset är så ofarligt för barn, och i den situationen blir det direkt oetiskt att vaccinera barn. Oetiskt, säger du. Då trampar vi in på en diskussion som handlar om läkemedel, medicin, forskning och historien, hur det har sett ut tidigare i olika delar av världen, även Sverige, där man har gjort saker som i efterhand har betraktats felaktigt eller oetiskt. Hur resonerar du kring när du pratar om oetiskt eller etiskt i det här sammanhanget? Ja, alltså, min grundprincip är att jag tycker att dels är det ju att barn har ingen möjlighet att välja själva i den här situationen. Här är det vi vuxna som väljer åt dem. Och jag tycker att det är en ganska rimlig grundprincip att barn ska inte behöva offra sig för äldre. Att vi ska inte vaccinera barn för att vi tror att det minskar risken att vuxna ska bli sjuka, för att vi tänker att det ska minska smittspridningen, utan vaccinerar vi barn, då ska det vara för att vi tror att barn drar nytta av vaccinen. Och det blir oetiskt att vaccinera barn för de vuxnas skull, och det blir också oetiskt att vaccinera barn i en situation där man inte med hyfsat stor säkerhet kan säga att nyttan för barnen med vaccinet är större än riskerna. Får jag lov att dela en bild här bara med dig? Om du kan, ser du denna här nu? Det här är en professor i Lund i infektionsmedicin som heter Rasmussen i efternamn, som har varit med i min YouTube-kanal också, och då pratade vi om vaccinpass. Och han uttalar sig igen här nu i en lokaltidning i Skåne som heter Norra Skåne och säger att det finns risker med att vaccinera barn. Och han fortsätter då ungefär som du säger, att för barnen finns det små fördelar och det finns en osäkerhet kring eventuella biverkningar på längre sikt. Och vaccinet är ju då fortfarande helt nytt, säger han också. Och han menar också att man bör tänka två gånger innan man gör det här som man nu har bestämt att man ska göra. Då är vi tillbaka där. Ja. Vad säger det dig när även professorer, han är ju inte ensam om detta, det finns ju andra som också har yttrat sig. Men vad säger det dig när alltså, ledande forskare, Rasmussen har ju publicerat flera väldigt bra studier om covid, och när en sån som han även går ut och liksom varnar för det här, vad säger det dig? Jag blir inte direkt förvånad över att det finns folk som går ut och varnar, även folk med fina titlar på universiteten, att man har ju gärna från myndighetshåll och från andra håll velat få det att framstå som att alla som yppar minsta lilla kritik mot vaccinen är foliehattar och kufar, och det är ju skönt att kunna få lite bekräftelse på att det inte bara är det, utan det är folk som faktiskt kan sin sak, att det är läkare och professorer, infektionsläkare, vaccinforskare som kan gå ut och säga att stopp, det finns faktiskt risker, vi måste göra en noggrannare risk-nytta-analys och vi kan inte bara köra på. Nej, och vi har även alltså, den här professorn som kanske en av dem som har yttrat sig absolut mest i media, Agnes Wold, professor i Göteborg, som blev vald till årets göteborgare, som också har varit med i min YouTube-kanal. Ni kan se det avsnittet från i december, tror jag det var. Hon sa ju i förra året att man ska absolut inte vaccinera barn med något som helst vaccin för covid-19, just för att risken är så liten. Men
Nu har, och hon sa också att hon skulle bli väldigt förvånad om Folkhälsomyndigheten rekommenderade det här då till barn. Och nu har man ändå gjort det. Och jag förstår att du inte har någon spåkula eller att du inte kan läsa Anders Tegnells tankar. Men om du får lov att spekulera, vad tror du ligger bakom det här beslutet? Ja, min gissning skulle väl vara att Folkhälsomyndigheten och svenska staten helt enkelt har fallit för den enorma internationella press och den internationella hets som finns kring massvaccinationerna och vaccinationen av barn. Det blir ju, Sverige har redan stått emot och gått en egen väg tidigare under pandemin och fått absurt mycket kritik för det, och jag tror att de kan nog känna att det är svårt att orka stå emot mer. När hela världen går i en riktning så blir det väldigt svårt att gå i en annan riktning. Även om man tänker att man vill följa någon sorts försiktighetsprincip och även om man inser att det här inte kommer göra nytta för barn, så blir det blir svårt att stå emot i den här enorma internationella hetsen som finns. Jag får lov att dela en sak till med dig här bara. Vi ser. Kan du se denna bilden här? Ser du? Det är högre risk för vaccinbiverkningen allvarlig infektion för pojkar. Det är en studie då som refereras i Expressen, och där det står då att pojkar mellan 12 till 15 kan löpa 6 gånger högre risk att drabbas av hjärtmuskelinflammation eller myokardit eller perimyokardit av coronavaccin än att de blir allvarligt sjuka i covid-19. Skriver man då, och man refererar en studie som ännu inte är publicerad och som är ganska liten men som ändå pekar på risker. Och den här då, så han är också professor i infektionsmedicin, Anders Björkman, säger att de här resultaten är intressanta och kanske borde vi inte vaccinera pojkar då, säger han. Och där är vi tillbaka. Om man pratar med riskerna om vaccin, hur ser du på riskerna för barnvaccination med covid-19? Jag känner till den studien, men jag har inte tittat på den i detalj själv, så jag kan egentligen inte kommentera hur välgjord den är eller så, men det låter på något sätt rimligt. Man har sett att i USA:s CDC:s registerstudier har de sett att vaccinet ökar risken med, jag minns inte exakt vad det var för siffra, men mångdubbelt ökad risk för myokardit efter vaccinet. Och jag har själv senaste månaden sett flera fall av myokardit som har uppstått bokstavligt talat dagar efter att man har fått vaccinet. Jag har än så länge inte sett ett enda fall av myokardit efter infektionen, så det är ju helt anekdotiskt liksom. Men det ger ju mig personligen känslan av att myokardit skulle vara vanligare efter vaccinet, efter Pfizer och Moderna vaccinet än efter infektionen. Sen finns det olika studier som pekar åt olika håll, och det finns de som säger att 1 på 1000 som vaccineras får myokardit, och det finns andra som påstår att det är typ 1 på 300 000, och det är ju svårt att veta vad som är sant där. Alla har sina egna trollformler som de använder när de tar fram statistik. Men det man kan vara säker på är ju att det finns en rejält ökad risk för myokardit av Pfizer och Moderna vaccinen. Och det är framförallt unga pojkar och män som drabbas, och än så länge så verkar det vara en ganska mild myokardit. Vad jag vet så är det ingen, åtminstone här i Sverige, som har dött, utan folk brukar
tillfriskna efter några dagar eller någon vecka och kunna gå hem. Sen vet man ju inte vad de långsiktiga konsekvenserna av det här är, om det blir det ärrbildning på hjärtat eller skador på hjärtat, så kan ju det här ge rytmrubbningar eller hjärtsvikt någonstans långt framåt i tiden. Det är ju omöjligt att veta, och just i den situationen så blir det väldigt svårt att motivera att ge vaccinet till unga friska människor som löper i princip noll risk från själva viruset. Jag skulle vilja inflika två saker där. Att du nämnde inledningsvis att det är i Folkhälsomyndighetens eller den officiella statistiken att det finns, jag tror också att det är ungefär 9 barn eller så som har dött med covid-19. För jag tror inte att, du får rätta mig, att man har gått in och tittat. I alla fall har man inte publicerat att liksom var och ett av de här barnen, alltså var det bara ett positivt PCR-test och sen avled de av något annat. Eller var det allvarliga liksom, tillstånd orsakade av covid-19? Det vet vi inte riktigt än, tror jag, vad det gäller de 9 barnen. Vi vet ju däremot att i Ludvigssons studie från den första vågen från 2020, första vågen av covid, så undersökte han saken. Då barn mellan 1 till 16 år. Det var ungefär 2 miljoner barn då som gick i skolan varje dag. De hade inga munskydd och de lekte som vanligt på skolgården mer eller mindre. Och där var det ju inget barn i den studien som dog relaterat till covid, har man kunnat slå fast när man har gått in och granskat, så att säga. Och det var, jag tror det var ett barn på 130 000 som intensivvårdades relaterat till covid med det här tillstånd, väldigt ovanliga tillståndet MISC C, tror jag de kallar det för. Va? Mm. Det är ju en väldigt liten risk att få allvarlig sjukdom så att man måste intensivvårdas som man är barn. Och risken att dö i den väldigt omfattande, alltså den studien som täckte väldigt många barn i alla fall, då var ju den risken noll. Va? Och det andra jag skulle vilja säga, det var ju att Pfizer har ju fått lägga till det i sin, det här pappret som följer med läkemedel, alltså där man beskriver biverkningar och så vidare, och det som man också kan hitta på FASS om man slår på Pfizers vaccin, att det finns en risk för myokardit. Så att det är ju etablerat, så att säga. Sen hur stor risken är, det är ju mer oklart. Det jag skulle också vilja, har du tittat någonting på Pfizers, det kommer ju bli Pfizers vaccin som kommer användas i Sverige för barn. Man har lagt Moderna åt sidan tills vidare i brist på mer utförlig data. Men har du tittat på det underlag som företaget har presenterat? Alltså de studier som ligger till grund för beslutet? Inte i detalj. Det jag har skummat igenom var en studie som var på 4000 barn, något sånt. Mm. Vilket jag tycker man kan nästan stanna där. Att en studie med bara 4000 barn kan omöjligtvis säga om risken med vaccinet är lägre än nyttan. Mm. Alltså med tanke på hur otroligt låg risk barn löper när det gäller covid, så skulle man nog behöva en studie med minst 100 000 barn för att kunna säga att vaccinet är så pass säkert att nyttan med vaccination överväger riskerna. En studie med 4 000 barn, det säger liksom ingenting. Det är ett för litet underlag. Mm. Och har du någon uppfattning om hur stor brukar en studie vara om man ska införa ett nytt barnvaccin? Det är jag osäker på. Men i vanliga fall när man inför barnvaccin så är det ju en annan situation. Därför då vaccinerar man ju barnen för deras egen skull. Om vi tar mässling till exempel. Mässling är farligt för barn.
jag tror att cirka 1 på 1000 barn dör av de som smittas med mässling. Och det är många fler som blir allvarligt sjuka, och då behöver man inte lika många. Då behövs en mycket mindre studie för att kunna säga att nyttan överväger riskerna. Just med covid så är risken så ofantligt liten från infektionen, att just därför skulle man behöva en enorm studie för att kunna säkert säga att nyttan överväger risken. Ja, men nu har ju för sig Anders Tegnell sagt att det är för barnens skull som vi gör det här, och inte för de gamla och sjuka, mormor och farmor och så vidare. Så att han trycker ju på det, va? Och det är väl där någonstans man får ta diskussionen också, att gagna detta verkligen barnen. Men i den här Pfizer-studien då i alla fall, som Folkhälsomyndigheten har använt som ett argument för att vaccinera barn. Och då ska man ju känna till att när ett läkemedel ska införas eller en ny behandling överhuvudtaget, så använder man sig, liksom alla företag måste gå igenom så kallade randomiserade kontrollerade prövningar. Det vet alla läkare och folk som är intresserade, men det kanske var ett nytt begrepp för vissa. Och det betyder att man har en aktiv grupp som får läkemedlet och en placebogrupp som får placebo. Och så får man jämföra om det finns någon effekt, så att säga. Och studierna ska då också vara dubbelblindade. Det är också viktigt, så att varken den som får vaccinet eller den som ger det ska veta om vad som finns i sprutan, om det är placebo eller vaccin. Den bakterien som jag har forskat på då, pneumokocker, när vaccinet mot pneumokocker skulle godkännas i USA år 2000, det är alltså 21 år sedan, då hade man en studie som pågick från 1995 till 1999. Så det är alltså 4-5 år där, med, jag tror det var mellan 30 och 40 000 barn. Så bara som en jämförelse. Och det har ju blivit godkänt också i Sverige, såklart, det vaccinet. Men Pfizer, som du sa, där var det alltså 2300 barn mellan 12 till 15 år. Och resultatet var 0 döda, 0 som blev svårt sjuka. Och sen då 16 ovaccinerade, men 0 vaccinerade fick en mild covid-19, alltså hosta, förkylning, typ så, va? Och sen så, om man tar biverkningarna då, de rapporterade ju bara biverkningar som var under studiens gång, och det var en väldigt kort studie, alltså 1-2 månaders uppföljning, och det är inte för alla patienterna som deltog heller, eller försökspersonerna. Och studien är alltså pågående också, den är inte avslutad än, så man har ju inte långtidsdata på biverkningar. Men i alla fall de kortsiktiga biverkningar, det var ju flera hundra fler i den gruppen som fick vaccin, alltså feber. Det var också milda saker, feber, trötthet var väldigt vanligt, ont i huvudet och så. Också så här, kortsiktigt sett milda biverkningar, men det överväger ju ändå de här 16 fallen av mild covid. Så att även när man grundar sig på den studien, så finner jag det också lite så här, jaha, vad var det som övervägde nyttan här? Precis, och en studie med så få deltagare har ju inte en chans att fånga även biverkningar som kan vara relativt vanliga. Säg att det är 1 på 3000 som får myokardit. En sån studie skulle ju inte kunna fånga den signalen. Och ja, som sagt, och med tanke på hur liten risken är, så man skulle nog behöva en enorm studie för att verkligen kunna säkerställa att nyttan med vaccinen för barn är större än riskerna. Och då menar jag nyttan när det gäller att skydda mot allvarlig sjukdom kontra risken för allvarlig sjukdom. Jag tycker du har en bra poäng, att om man förhindrar 16 förkylningar, men det är hundratals barn som har feber i flera dagar, då är det ju verkligen oklart om det finns mer nytta än risk med vaccinet. Ja, det var någonting som slog mig när jag läste den studien i alla fall.
Sen så i Folkhälsomyndighetens underlag för sitt beslut så har man med många andra studier, men det är ju den typen av studier som vi har diskuterat här också lite grann, alltså observationsstudier där man försöker titta på statistik, titta på sjukhusinläggningar, och det är alltid mycket svårare, för att inte säga omöjligt, att dra några säkra slutsatser av den typen av observationer, eftersom de är så beroende av många faktorer som är svåra att kontrollera. Det är därför man gör de här randomiserade, kontrollerade prövningarna. Det är liksom gold standard, det är det man måste göra. Och hade man inte gjort någon sån, inte ens den här lilla då, då hade man inte kunnat godkänna vaccinering av barn. Man måste ha någonting sånt att stå på. Så det är väl därför jag tjatar lite om det kanske. Det är konstigt att man tyckte att man behövde 20 000 eller 40 000 vuxna för att kunna säga att vaccinerna var säkra för vuxna, men man tycker att det räcker med några enstaka tusen för att kunna säga att vaccinen är säkra för barn. Ja, det är märkligt. Det förstår jag inte heller faktiskt. Det borde nästan vara ännu mer försiktig när det gäller barnen, när det gäller vuxna. För att, mycket mer försiktig. Ja, och hur tänker du där? Alltså, vad är det för skillnad? Du sa det inledningsvis, det är skillnad på... Ja, men just att alla vaccin innebär ju en risk. Jag tror inte det finns något vaccin som inte kan orsaka någon sorts skada, oavsett hur ovanlig. Så det man hela tiden måste göra är att väga risk kontra nytta. Och har man en sjukdom som är väldigt farlig, väldigt allvarlig, då kan man acceptera ett vaccin som är ganska farligt, för att nyttan blir ändå större än risken. Men har man en sjukdom som är extremt ofarlig, då måste ju riskerna vara extremt, extremt minimala. Då ska man verkligen vara säker på att nyttan överväger risken. Och då behöver man ju ha enorma mängder deltagare i sina studier för att kunna få fram den informationen. Vad skulle du vilja? Alltså jag läser mycket, jag får en del mejl och så vidare från föräldrar som är liksom undrar och är lite oroliga. Hur ska jag vaccinera? Vad tycker du? Liksom och så där. Har du fått några sådana frågor? Och vad skulle du svara om någon frågade dig? Någon kompis har en 12-årig eller pojke för den delen. Vad skulle du svara då? Alltså, jag tänker i alla fall inte vaccinera mina egna barn. Jag kan väl säga så i alla fall. Att, i alla fall inte närmaste tiden. Det är möjligt att det finns mer data om något år och att jag känner att okej, men nu tycker jag att nu känner jag mig övertygad om att nyttan för mina barn är större än risken. Men i nuläget känner jag inte det, och då tänker jag avstå. Mm. Tycker du att barnen ska få bestämma själva? Alltså att man ska kunna göra en så kallad mognadsprövning av prepubertala små barn som går i liksom grundskolan, att de själva ska få besluta att ta ett vaccin? Eller tycker du att föräldrarna ska vara de som bestämmer? Ja, det är en svår fråga. Jag vet, alltså, jag kan tänka mig att ett barn skulle inte vilja ta ett vaccin bara för att det inte vill bli stucken. Så i grund och botten tycker jag väl att, ja, men är man under, ja, i grund och botten tycker jag väl att det ska vara ett föräldrabeslut snarare än ett barnbeslut. Mm. Och jag menar, för mina barn har ju haft covid, liksom jag själv. Och de var ju fick en väldigt mild sjukdom. Alltså det var ju liksom feber, påminner om en förkylning som varade 2 dagar kanske eller något sånt där. Men det är klart, man kan lite sådär, kände man ju, oj nu kom covid här liksom. Men man var ju ändå trygg med att man visste att det var, för barnen är säkra liksom. Alltså, så att de var jag aldrig liksom sådär riktigt orolig för. Så att de har ju haft sjukdomen nu, va? Och då kommer man in på en annan fråga. Och hur tycker du att Folkhälsomyndigheten och andra aktörer, tycker du att de är duktiga på att kommunicera det här budskapet att om du har haft
covid eller vilken, de flesta andra infektionssjukdomar, då har du ett bra grundskydd och behöver inte vaccinera dig i nuläget. För att många av de här barnen som nu blir aktuella för vaccin, de har kanske haft covid, det vet vi ju inte. Alltså de kan ju ha haft en mild förkylning. Mm. Nej, alltså det tycker jag överhuvudtaget att man kunde ha varit bättre på att kommunicera långt tidigare i pandemin, att personer som har haft covid är immuna. De har ett skydd mot infektion som är minst lika bra som det man får av vaccinen. Och nu har det kommit studier som talar för att skyddet är mycket bättre och mycket mer långvarigt, mycket bredare, vilket är logiskt, vilket är vad man egentligen borde förvänta sig. Det brukar vara så att genomgången infektion ger ett bättre skydd än vaccin. Det finns några enstaka undantag. Och det här har vi egentligen vetat, i minst ett halvår nu har vi vetat att vaccinet ger ett skydd som är åtminstone lika bra som genomgången infektion. Och då hade det varit lämpligt att myndigheter gick ut och sa att nej, men om du har haft infektionen så behöver du inte vaccinera dig, utan då prioriterar vi de som inte har haft infektionen. Det tycker jag hade varit rimligt och lämpligt. Mm. Det finns ingen nytta i att vaccinera sig om man har haft en bekräftat genomgången infektion. Och då blir det märkligt. Varför ska man ens försöka pådyvla folk det? Ja, och det blir ännu märkligare när politiker som så kallade liberala politiker går ut i den här Starbrink i Stockholm, tror hon heter, som Rambu Uppsala Stockholm, där, som säger att de som inte tar vaccinet, de ska inte få jobba hos oss, va? Eller de ska få sparken. Den typen av retorik. Men hur ser hon på de människor som vet om att de har haft sjukdomen och som vet om att de är immuna och som tycker det är onödigt att ta vaccinet? De finns ju inte med i den kalkylen, och då pratar vi ändå om väldigt många människor. Alltså, hela 2020 så fanns det inget vaccin. Så att där var det ju hundratusentals, kanske miljoner människor som blev smittade och som borde ha ett väldigt gott skydd idag. Mm. Ja, överhuvudtaget tycker jag att politiker borde vara försiktigare med hur de uttalar sig, därför de har noll koll. De borde överlåta till, här är en situation där man faktiskt borde överlåta till Anders Tegnell, som faktiskt är läkare, och folk på Folkhälsomyndigheten att stå för uttalandena. Jag tycker politikerna ska, det här är en viruspandemi, den ska hanteras av folk som vet vad de pratar om, och jag tycker det är mycket märkliga uttalanden från politiker, och märkligt att politiker som vill påskina sig vara liberaler går ut med den här typen av liksom fascistoid retorik. Man vill ju göra skillnad på folk och folk liksom, utan någon som helst vetenskaplig grund. Alltså, diskriminera människor egentligen då på grund av att man inte har tagit ett läkemedel. Så, jag menar, så gör vi ju aldrig annars, trots att det finns massa andra sjukdomar som är jättefarliga, även infektionssjukdomar, så har vi aldrig, alltså HIV eller vad du nu vill, så har vi aldrig kommit i närheten av att man vill diskriminera människor. Och hade man gjort det så hade folk blivit galna, med all rätta. Nej, och det finns många andra vaccin som det är mycket rimligare att, som det i så fall är mycket rimligare att kräva att sjukvårdspersonal ska ta. Men där man har lämnat det upp det till var och en att själv bestämma. Varför ska vi nu pådyvla alla det här vaccinet? Och det finns ju till och med en del forskning som nu visar att även de som är så kallat då fullvaccinerade, som har fått två doser, att de också kan sprida viruset vidare på samma sätt eller som de som är ovaccinerade gör. Så att säga. Så att
det är ju ingen garanti på något sätt att om man har vaccinet att man inte kan sprida sjukdomen vidare tydligen. Och det har vi nyligen, den senaste veckan, flera tidningsrubriker där man har haft fullvaccinerad personal på ett äldreboende och smittan har ändå kommit in den vägen, tror man. Och den här delta-varianten nu verkar ju på något sätt delvis kunna undvika vaccinationen. Kan du kommentera om den situationen också? Men, man har ju sett att det har blivit tydligt nu att viruset att vaccinet inte är 100% blockerar smittspridning. Egentligen vet vi inte om vaccinen minskar smittspridning eller inte, utan det här har liksom varit ett antagande man har haft, och nu har det kommit mer och mer information som talar för att vaccinen inte minskar smittspridningen, vilket är helt logiskt, därför vi vaccinerar folk i blodet, det bildas antikroppar i blodet, IgG-antikroppar, medans skyddet mot liksom infektion och smittspridning egentligen måste sitta i slemhinnan, i luftvägarna. Det är en annan typ av antikroppar. Den typen av immunitet bildar man efter en genomgången infektion. Men det finns liksom ingen anledning att tro att man skulle bygga den typen av immunitet efter vaccination. Och det är det som det kommer information nu som talar för att folk som har haft infektionen, de smittar inte vidare. Men folk som är vaccinerade kan fortfarande gott och väl smitta vidare, även om de inte själva får några symptom och även om de själva är smittade. Och då faller ju ännu mer den här logiken att vi måste vaccinera andra. För det innebär ju att det är omöjligt att stoppa smittspridningen. Det är omöjligt att uppnå flockimmunitet förrän tillräckligt många faktiskt har haft infektionen, och i en sån situation så blir det rimligt att att göra det som du och jag har sagt länge, att vaccinera riskgrupper, vaccinera äldre, men låt viruset spridas tills flockbefolkning uppnås bland de som löper låg risk, därför det är det som kommer hända oavsett vad vi gör. Ibland så misstolkas det budskapet som att man vill att folk ska bli smittade och så vidare. Det är inte det det handlar om. Det handlar bara om att man har en förståelse för att vi kan inte med några rimliga metoder hindra unga människor som går i skolan, barn som är på dagis, från att få viruset, lika lite som vi kan hindra dem från att få andra förkylningar eller influensan till exempel, som är mycket, mycket farligare för barn. Enligt amerikanska data så är det alltså flera gånger fler barn som far illa och dör av influensa än vad det är av covid. Och vi kan inte liksom hindra det. Det vi kan göra det är just att skydda de som löper stor risk. Och där kan man göra mycket mer, som vi har skrivit och talat om tidigare. Va? Och där skulle jag vilja se en mycket, mycket, mycket bättre skydd. Man skulle kunna ha antigentestning av personalen, både den vaccinerade och ovaccinerade, som går in på ett ålderdomshem till exempel, eftersom man vet att båda två kan sprida smittan. Det skulle man kunna göra, det har man gjort i vissa kommuner med ganska goda resultat. Så att vi är ju för att man skyddar riskgrupperna, men inte att man liksom försöker skydda människor som inte går och som inte behöver den typen av extra skydd. Precis. Ja, men precis som du säger, det handlar inte om att man vill att folk ska bli smittade. Det handlar om att det inte är något som går att undgå, utan viruset kommer att sprida sig tills tillräckligt många har infekterats och blivit immuna för att flockimmunitet ska uppnås. Och därmed kommer smittspridningen att stanna av. Eller den kommer inte stanna av helt, utan man kommer istället hamna i en ny fas där viruset fortsätter att finnas med oss för alltid, men sprids på en mycket lägre nivå och liksom inte gör den här
stora skadan som den har kunnat göra under 1,5 år, utan ligger på den nivå som alla andra förkylnings- och luftvägsvirus som vi har burit med oss sedan längre tid tillbaka. Och det är liksom det naturliga när ett nytt luftvägsvirus uppstår, att man får en pandemi som varar någonstans 1-3 år, och sen uppstår flockimmunitet och då finns viruset kvar men sprids på en mycket lägre nivå. Och det är ju det som händer, som kommer hända, eller som kanske till och med redan har hänt här i Sverige när det gäller covid. Tittar man på smittspridningen så ligger den ju på extremt låga nivåer, och trots att vi har delta i Sverige, trots att man borde kunna förvänta mycket högre smittspridning, och det i sig talar ju för att vi kanske redan är vid den punkten där det finns tillräckligt hög grad av immunitet i befolkningen för att det här inte ska vara ett problem längre. Och sen en annan aspekt på det här med vaccinen är att vaccinerar man väldigt hög grad av befolkningen i en situation där man har väldigt hög smittspridning, väldigt hög virusreplikering, då skapar man ett evolutionärt tryck på den virus som finns i samhället att ta sig förbi vaccinet, och då riskerar man att vaccinen blir verkningslösa. Det är bättre att försöka hushålla på någon sorts rimligt sätt med vaccinen så att de håller så länge som möjligt, och då vill vi inte skapa den typen av tryck som gör att viruset utvecklar resistens. Och ur det perspektivet skulle det också ha varit rimligare att hålla sig till att vaccinera riskgrupper och äldre. Förklara kort vad du menar med evolutionärt tryck i den här situationen. Ja, men det, jag tycker en bra liknelse är väl med hur vi använder antibiotika. I Sverige så är vi väldigt restriktiva med antibiotika, betydligt mer än vad man är i många andra länder. Och det beror på att man inser att använder man mycket antibiotika, då driver man fram resistenta stammar. De här resistenta stammarna, de kommer alltid finnas, men om man använder antibiotika urskiljningslöst, då premieras de. De har en fördel i konkurrensen med andra stammar, och de kommer komma att dominera. Och precis så är det här när det gäller viruset och vaccinet också, att i en situation där vi inte har flockimmunitet, där det finns jättemycket virusdelning, så samtidigt som man skapar det här trycket som man ju skapar när man vaccinerar väldigt hög grad av befolkningen, då har mer vaccinresistenta stammar en konkurrensfördel jämfört med sådana som är mindre resistenta, och det kommer då bli de stammarna som blir dominerande i samhället, och man riskerar att mycket snabbare skapa en situation där vi har stammar som är helt resistenta mot vaccinet, och helt plötsligt så kan alla de här som har vaccinerats ändå bli infekterade, och det är ju det vi gärna vill undvika, och det är ju det man kanske hade kunnat undvika mer om man snarare hade låtit en naturlig immunitet byggas upp i befolkningen samtidigt som man försökte skydda just riskgrupper och äldre. Mm. Intressant. Jag skulle vilja återvända lite grann till där vi började. Ni som lyssnar här, ni hör ju att liksom varken jag eller Sebastian är några så kallade anti-vaxxers. Och tvärtom så vill vi att man ska använda läkemedel och det här vaccinet på ett smart sätt, vilket vi ställer oss lite frågande till, minst sagt, om man gör idag. Men hur tycker du att debatten har varit? Alltså, det är ju väldigt lätt, även för någon som bara ställer liksom frågor, att man blir utmålad som någon konspirationsteoretiker eller som någon anti-vaxxer eller någonting annat, när man egentligen är intresserad av data, man är intresserad av fakta. Så vad gör vi egentligen här i detta? Man är lite, vad ska man säga, man är ifrågasättande, man liksom köper inte allt som sägs. Så
Men det finns en svartvithet i debatten där man censurerar sådana som mina videos. Det är många andra professorer från Harvard, från andra ställen som har blivit censurerade, borttagna från YouTube, från LinkedIn, från Facebook och så vidare. Så, hur har du upplevt den debatten? Jag vet inte. Jag tycker samhället har tagit någon väldigt konstig vändning senaste 1,5 året. Där det har blivit väldigt smala åsiktskorridorer och det blir väldigt märkligt. Jag tycker att det är ju liksom grundbulten i en demokrati att vi ska kunna ha diskussioner och vi ska ha många olika åsikter och sen kan man komma fram till vad som är den bästa vägen framåt. Men nu är det som att det är en liten grupp som bestämmer vad som är acceptabla åsikter och det är en liten mängd åsikter som anses acceptabla, och det här grundas inte i någon sorts vetenskap, utan jag vet inte vad det grundas i. Alla som tycker annorlunda eller som pekar på alternativa data utmålas, som du säger, som anti-vaxxers eller som foliehattar. Och det krävs inte mycket för att man ska få den stämpeln. Och det känns extremt läskigt i en demokrati att samhället har tagit den här vändningen. Och jag hoppas att vi går tillbaka till någon sorts rimlighet i debatten där folk kan ha olika åsikter utan att dumförklara varandra eller tro att man är någon sorts dåre bara för att man inte tycker exakt samma som du tycker. Mm. Har du någonting du vill tillägga, Sebastian, som vi inte har berört hittills? Vi har pratat om barnvaccin, vi har pratat om infektionsimmunitet och vaccinimmunitet och lite grann om media. Är det någonting du vill tillägga? Nej, jag känner mig rätt nöjd. Och som sagt, till er som har tittat, jag tror vi avrundar där. Så ni har fått stå ut med mig och Sebastian ännu en gång. Tackar så mycket för att ni ville vara med. Och har ni några frågor, kommentarer, så skriv dem här under på YouTube som vanligt. Och än en gång, prenumerera på min kanal. Jag gör det här för att jag tror att det behövs. Och ni som inte gör det, prenumerera väldigt gärna på Sebastian Rushworths nyhetsbrev. Det är på engelska, men han skriver väldigt lättfattligt och lite med humor. Och ni kan gå in då på, är det sebastianrushworth.com? Jag glömde. Precis. sebastianrushworth.com. Jag lägger en länk här nere. Ja, tack så mycket.